Hej, hej, hej allihopa! Välkomna till en till reagerar video. Men det här var länge sen sist vi kollade på vanliga bilder och inte fails. Nu har vi kollat på fails i lång tid nu. Jag har gjort, jag har gjort tre fails videor nu i rad. Idag ska vi kolla på... Nu ska vi kolla då på lyxiga flygplan. Några som är riktigt dyra. Om man ska liksom flyga med lyxflygplan måste man spara pengar, en hel del. Innan man kan få åka såna. Då kör vi! Första, alltså Vem vill inte åka med det här? De har soffor inne i flygplanet. Det är liksom lyx! Och så har de fina prylar. Det där är nog kanske en TV. Och så har man TV i flygplanet. Om det nu är en TV, det är ju lyx att ha. Som ett vanligt rum i en flygplan. Vem vill inte ha det? Eller bara flygplan som jag, pappa och Alex åkte förra året. Till? I Spanien var det liksom trångt, det var liksom inte kul. Men det här är roligt. Fast du behöver spara pengar för att du ska åka För att få flyga med de här. Och sen spara pengar till semester och allting. Ja. Det här är lyxflygplan. Tummen det för Ja, vi hoppar till bild nummer två. Det här ska vara en sån här för typ vuxna, personal, Så här. Så här som jobbar på flygplan, att det liksom är bara för vuxna. Liksom personalen på flygplanen. Ja Det är liksom väldigt lyx. De har ju hur många sittplatser som är. Samma sittplatser. Lyx. sittplatser. finns det inte på något flyg. Vissa är trånga, vissa är inte alls bra. Men det här flygplanet jag rekommenderar jag. Det står ju någonting till till med där. Hon ser rätt nöjd ut tycker jag. Ja, det är svårt att se för den är rätt suddig. Men hon ser glad ut tycker jag. Ja. Jag vet inte om det där är TV men det ser ut att vara typ någonting lyx På ett friplan. Den har de lampor. Och kuttar och allt. Som jag inte vet vad. Ja, lyx. så här vill man åka med. Varje dag nästan. Man måste spara pengar. Ja, bild nummer två. Ska jag gå till nu. Ja, bild nummer tre menar jag. Den här är ju också väldigt liv. Man har ju mer utrymme för benen om man gör göra massage eller någonting Man ligger man med ryggen och så kan man massera och allt. och Lyssna på musik kan man också göra. Och Det är mer utrymme för fötterna. Kan Man lägga sig ner på resan och bara, ha det gott. Det är en lyx det. Och Så kan man lyssna på musik och titta på YouTube. Med datorn i knät och bara, ha det gott. Gött och allt det var Det är bra. Sista bilden. Det här är fantastiskt. Ja, Det här. Oj, bilden till videon. Förlåt, guys Ja, förlåt för det som hände där. Ja, men nu är det här sista bilden. Det här är inte lika lyxigt. Men det är fortfarande lyx. Man kan, det ser ut som ett oi uda Och sen något annat där och lampor. och sen bara har man utsikt och hörlurar och allt. Då. Och säng man kan sova i om man ska flyga länge bara. Och ha det gött. Det är, det är skönt det. Sova på ett flygplan över natten om, om det tar lång tid att flyga. Att bara. Det är nice. Och ska man äta mat och bara ha det gött. Ni kan kommentera om jag ska reagera på något annat dyrt och vad det ska vara. Ska jag reagera på dyra bilar? I kanske igen eller någonting. Eller väldigt fina bilar eller något annat coolt. Så kan jag fixa det till. Så säger jag gilla, kommentera, prenumerera, släpp ringklockan och delar. så missar ni aldrig nästa video. Ha det bra, hej då!